even make the mushroom clouds? I don't know, but we'll figure it out. Du kan göra mycket gärna, du kan föra ganska toppa, du kan slå dig runt på byn och du kan sätta ner på trappa. Men visst du passar tia och har tia till att slappa, kan du göra som en bini, ta en lyftetur med ABBA. Det är för lite ABBA här. Det är för lite ABBA här. Finns det